så. Min avsikt är att jag kommer passera brytpunkt 1, gå in mot brytpunkt 2, fälla bomber på Abu Musa Island och sen brytpunkt 4 för att landa och ladda om på Dubai. Rinse and repeat typ. Jag kommer dock att göra det helt utan störningskapslar, så det kommer bli att flyga lågt hela vägen. De har ju ändå ingen funktion i spelet. Så att, copy. Det är bara motmedelskapseln som man har nytta av. Yep. Jag kommer skicka in mer sidplan mot Abu Musa om jag kan. Jo, det fick jag tydligen göra. Så F-16-planen får hantera seeds. Ska försöka att inte skjuta ner dem. Det vore uppskattat. Och håll gärna eventuella Phantom-plan borta från mig också. Ja, jag ser att vi har eget F-18-flyg i luften också. Trevligt, då är du inte den enda F-18 i luften. Nej. Rearming complete. Så, data coverage from F-10 Mark sätter vi in, stänger ner vår kneeboard. Rearming är klar, så vi kan starta upp. Käft på dig! Inte du, utan varningslampan då. Syrgas och huvud. Huven är stängd. Shooter textar. En sak som är väldigt intressant på de grupper som jag följer angående DCS, så är det en hel del som skaffat Viggen nu på rean. Mm. Och väldigt många av dem är liksom bara, hur i helsike kan Viggen vara så lätt att starta? Liksom fem knappar klart. Jag kommer ihåg att jag en gång befann mig i en sådan sits att jag trodde att jag aldrig själv skulle komma ihåg proceduren. Och nu är det en second nature, jag tänker inte ens på. Nej, det är när man får lite perspektiv som det... Alltså... Jämför med Mirage och F5:ans uppstart, så är Viggens så jäkla lätt. F5:an är ju ändå ganska lätt. Det är ju bara där man får krångla med luften där. Krångla var ordet. Shooter holding short runway 3-1. Det slipper man ju på F18. Annars är det ju ganska lika procedurer. Man får starta APU:n först bara. Och sen så kommer ju all elektronik på det då, med skärmar och sånt som ska på. Och styrsystem som ska testas och så vidare. Shooter sätter plattan i mattan. Klart slut. Request takeoff. Enfield 1-1. Unable to clear for takeoff. Shooter roterar trots att tornet precis sa att de inte kunde klarera mig för start. Uppenbarligen kunde de det. Shooter går mot brytpunkt 1 med full last med bomber. Till skillnad från vad folk kanske tror så är vårt mål inte att spränga Islands of the World. Det krävs lite fler bomber än vad vi har för att spränga den hädelsen.
Shooter passing waypoint 1, Islands of the World. Jag gör en mindre kursjustering så att vi hamnar rakt på också. Hur gick det med din luftvärnsrobot där då? Ja, nu är två stycken till på väg här. Bra. Dra på dig elden. Shooter går mot brytpunkt 2. Brytpunkt 2 är dessutom initiation point, så... Men hur lång räckvidd har de där jävla robotarna? Lagom. Lite beroende på humör kan de ha väntat med att skjuta så att du inte ska komma ut ur den räckvidden det första som händer också. Har målet i sikte. De verkar också veta att jag är någonstans här i närheten. De har belyst mig med målradar. Förhoppningsvis skjuter de ingen robot innan jag nått initiation point i alla fall. Shooter ankommer brytpunkt 2. Kommer snart in för svängen mot... Vad är det där då? En av öarna rakt fram har avlossat två robotar, men dock inte mot mig. Nej, det är de jag håller på att dodgar. Uppfattat. Shooter går in lågt och snabbt mot brytpunkt 3 som är... öns startbana. Inte den ö du håller på att duellera med, men... Nej, jag vet vilken. Någonting är jätteintresserat av mig just nu. Problemet är att jag kan knappt ta blicken från... Jag har liksom inget val här. Jag får hoppas på att jag ligger rätt här nu. Gör inte jag det så får jag fälla bomberna och dra oavsett. Yes, jag kommer in fel, men jag får fälla bomberna och hoppas på det bästa i alla fall. Fältlast. Shooter fortsätter rakt. Shooter bekräftar träffar på startbanan. Shooter, fence out. Shooter går mot brytpunkt 4. Anfall slutfört. Jag kommer gå till internationella flygplatsen i Dubai och ladda om med Robot 75 alternativt fler bomber. Jag har inte riktigt bestämt, men... Jag känner mig inte riktigt tillräckligt hemma för att ladda bombkapslar nämligen. Är du säker på att du kan ladda om i Dubai då? Den är ju uppmärkt som neutral, va? Vi får se. Förhoppningsvis kan jag det. Om inte annat så får vi väl hoppas att... Jag går mot den militärbasen som ligger, ska jag säga, nordöst om Dubai International. För att tanka. Vilken är... Nej, men Dubai är upp, upp,
Ja, du har rätt. För mig är den neutral. Du menar den där, den som man alltid startar från i nästan alla andra fall. Ja. En bana nedanför, ja. Men då går jag också dit. För säkerhets skull, liksom. Det är inte så att det är en lång omväg att flyga direkt. Ja. Jag är lined up. Vilken kör du, högra eller vänstra? Det finns bara en bana på den där. Bana, jag kör bana 12. Ja, då är vi inte på samma bas. Är du helt säker? Ja, helt klart och tydligt. Två banor på den här. Har du kollat det på kartan eller ser du det visuellt? För att plattan, jag ser det visuellt. Plattan är på den här basen så stor så att den kan se ut som en andra bana. Ja, men banor, plattor brukar inte ha mittlinjer och inflygningsljus. Okej. Okay. Så länge du är säker på vart du är så... Uppenbarligen inte där du är i alla fall. Nej. Jag är på flygbasen under en av Palmöarna. Så, Palmöar-grejerna. Så. Sjunker lite väl lågt också. Så får jag komma ihåg och försöka att inte skada planet och så. De har ju fortfarande inte fixat den där reparationsbuggen. När man inser hur enkelt det är att reparera vissa... Men vad fan? Vad hände? Kärran studs upp igen. Ja, jag ser inget tuggummi på... Eller gummiboll på min startbana, så det är då sannolikt på olika ställen. Fan, det brukar vara relativt handsfree att starta och landa den här. Kan det vara... Jag vet inte fan. Ja, jag glömde aldrig den där inflygningen i Hornet under Free Day. Jag tänkte, ja men Hornet är ju rätt enkel att landa. Och så visade det sig att min glidvektor var på tok för låg. Så jag kraschade in i en palm. En palm på en motorväg dessutom. Ja... Det är lite, det finns lite så här grejer med Hornet och landning. Sure, du står på marken. Men får man den liksom rätt avvägd så är det liksom bara att... Reverserar. Ah, jag har tydligen landat på en civil flygplats. Inte... Vi får hoppas att det finns ett prep-team här, annars får jag väl starta igen då. Jag har laddat om med robot 75 och stänger ut. Det borde inte vara några problem. Hur går det med hatch, tankning och lastning? Jo då. Strax igång. Får se nu här. Nu, nej, den basen hade också bara en
en bana så. Jag har ingen aning i helvete. Jag har ingen aning om vart du är någonstans. Ground crew wheel shocks place. Så kanske den inte börjar rulla helt plötsligt igen. På den där listan över roliga call signs så var det faktiskt en pilot som hade glömt shocks. Vars F-16 började rulla direkt och han fick då smeknamnet shocks. Han var inte glad. Å andra sidan, det roligaste call signet på det listan, det var... Jag kommer inte ihåg vad callsignet var, men jag kommer ihåg varför han fick det. En person kom till en F-18 flottilj och säger: "Tjena, jag är Hollywood." Och de garvade flygarna på flottiljen bara: "Nej, du gör inte det här. Du bestämmer inte ditt callsign och du skaffar inte ditt callsign efter en fucking jävla Top Gun-referens." Så han blev döpt till den tråkigaste stad de kunde tänka sig. Okej. Tulsa eller något. Tulsa är kul. Ligger i Arizona och man kan åka buss dit eller åka till Las Vegas därifrån med en buss som tar 8 timmar. Nej, förlåt, det är Tulsa. Tulsa har lite mer tragisk historia. Någonting på ön tycker inte om mig. Kan ju vara en idé att försöka hitta den delen av ön först då. Här känns lite väl farligt för mitt tycke och smak, om jag får säga det. Varför hittar jag inga måltavlor för? Känns som att det borde finnas någonting här värt att låsa upp. Jag ser en... Där har vi någonting värt att låsa upp. Shooter rifle! Du skulle ju kunna ta slut på luftvärnet på Greater Tomb, annars. Jag tror att jag vill fokusera på Abomosa den här vändan. En kill där, enemy vehicle. Men nu vill min sändare inte riktigt, eller sökare inte riktigt samarbeta. Där hade vi någonting, oklart vad. Ah, det var baksidan av planet.
vilket kanske var mindre lyckat ur alla sorters synpunkter. Shoot a rifle. Jag befinner mig fasligt nära den här ön just nu och hittills är det enda som skjuter på mig kulsprutor. Jag tänker ta en sväng om runt ön och ta en titt och se om det faktiskt finns något luftvärn kvar här. Om det inte gör det så kanske vi kan försöka få in lite marktrupp som faktiskt gör någonting åt den här ön. Jag kan också se bomberna som jag fällde förra vändan. Fientlig trupp i slutet av runway. Men varför så får jag inte ting på radarn? Nu. Borde jag vara orolig över någonting här i närheten nu? Jag missade tydligen Abu Musas startbana med mina bomber förra vändan. Ja, det såg så ut. Ja, alltså jag kan bekräfta det därför att jag ser det i kratrarna. Å andra sidan lär de ha skrämt skiten ur någon stackars iranier så. Helt bortkastade var de nog inte. Där hade vi den delen av ön. Startbanan, tack. Nu sticker vi härifrån. Rifle. Cavill. Där hade vi något annat eko. Kolla så att det inte är mig du har låst upp bara. Jag misstänker att det var du som glimmade till där. Allt är inte guld som glimmar. Jag kommer runt och avfyrar sista roboten R2B för omladdning. Den här ön är i princip säkrad från luftvärn. Det finns ingenting på den här ön som skjuter på oss. Den har någon radarzoomer också. Shoot a rifle. Din IFF pratar i alla fall med min radar. Vad bra att den pratar. Kan den då säga att jag vill ha varm mat, hamburgare och pommes frites när jag kommer tillbaka till basen? Ditt plan är mer avancerat än mitt. Den borde kunna beställa mat, tycker man. Nej, men det kan fixa en varm hamburgare om du ställer hamburgaren framför radarantennen. Alltså jag föredrar i och för sig att grilla mina hamburgare genom att... Ja, de blir inte grillade, de blir mikrade alltså. Alltså men det är därför man använder utblåset från efterbrändningskammaren istället för att tillaga hamburgare. Det är lite som den där scenen i Hot Shots där de grillar korv med utblåset. Shooter, fence out, grand slam. Shooter kommer in för landning. Slår på navigation för landning. Väljer
höger bas. Reversator ut. Ställ ut. Kommer in på tok för fort. Luftbromsar. Åh, fin golfbana. Jag tror vi vet vem som spelar där. Shooter final approach. 60% bränsle. Allt står väl till med reversatorn också. Här var det lite kortare bana än den andra. Jag tyckte du sa att det var en militärbas. Jag ser passagerarflyg här. Shooter har landat. Ja, för att den heter Air Force Base i, där, när man ser texten. Jag uppfattat. Aningen skakig landning bara. Jag kan ha skadat mina hjul. Shooter kan ha skadat sina hjul i senaste landningen, men vi kör en omladdning. Tar ut kassetten.